Nina Holmberg, regionchef Skanska, precis varit med i ett seminarium här som handlar om cirkulär ekonomi och att göra en affär av det. Ja, det stämmer. Vi hade seminarium här tillsammans med Peter Danielsson som kommunstyrelsens ordförande i Helsingborg och även en representant från en arkitektfirma. Så, det var Skanskas. Mm. Tengbom, Ivana Kirsgard heter hon. Ja, just det. Och det var ni på Skanska som arrangerade här. Ja. Det var utifrån att vi ser att det är viktigt att vi jobbar vidare med cirkularitet och att återanvända material eftersom vi behöver hitta lösningar på det i byggprocessen så att vi kommer framåt och ökar andelen återvunnet material i det vi bygger och tar vara på det. Om du har möjlighet att sammanfatta någonting av det som kom fram då, går det? Ja, men jag känner att både från arkitektens håll och från beställarens håll som ju Peter representerade men även sina erfarenheter från avfallsbranschen och vi då från byggbranschen så känner jag att om vi tre hade fått bestämma så känns det som att vi skulle kunna få fart på det här med att öka andelen återvunnet material i byggbranschen. Det är min känsla. Och du efterlyste lite hårdare krav från beställarledet. Absolut. Det är ju där det finns en bra drivkraft. Det är att vi, om vi får ökade krav från våra kunder på att andelen återvunnet material ska öka så kommer det, tror jag, att ställa samma förutsättningar för alla i branschen men också driva igenom att vi kommer framåt i den här frågan. Kan du ge ett exempel på ett sådant krav? Ja, men att man till exempel säger att i det här bygget så ska vi ha andel, vi ska ha 40% av materialet ska vara återvunnet. Och koldioxidkrav nämnde du också. Det är ju ett annat sätt att driva minskad klimatpåverkan. Så det är ju båda delarna som måste till för att vi ska jobba framåt i vår minskade CO2-avtryck. Ett exempel på cirkularitet är ju era nya gröna betong som ni har lanserat nu då. Ja. Och det är ju en viktig del i detta. Och ett konkret exempel dessutom där vi då genom att använda slagg som en viss del av istället för cement så kan vi minska CO2 upp till 50%. Så här får vi både återvinning från en bransch till en annan. Vi har minskat CO2. Så att, där är det båda aspekterna. Mm. Finns det något annat inom betongområdet som du ser framför dig skulle kunna bidra till cirkulär ekonomi? Ja, men det är ju... Detta är ju det som vi jobbar med just nu, men när det gäller ökad cirkularitet så är det väl det som är den tyngsta. Men minska CO2 finns det ju mer att göra. Det handlar om transporter, det handlar om hur vi hanterar vatten. Så att det är ju vårt avtryck som vi kan jobba vidare med, absolut. Och Skanska som byggföretag jobbar med cirkularitet. Du nämnde till exempel Epic i Malmö som du måste berätta lite om då. Mm. Det är ett projekt som vi utvecklar i Malmö och där vi då har kommersiella lokaler. Där vi då har till exempel återvunnet material i fasaden. Vi har använt oss av fönsterramar för att utveckla en fasad där. Vi har använt baksidan som den här träet sitter på är också... PET-flaskor som då är ju ett avfall som man har hittat en möjlighet att få detta att fungera som en fasad. Det är ett exempel. När det gäller återvinning, när du nu säger det så trillar det fram i mitt huvud att även att ersätta ballast med återvunnen betong är ju någonting som vi också jobbar och tittar på. Så att ja, olika saker. Mm. De här PET-flaskorna då, vad har de för funktion i fasaden? De sitter som en matta kan man säga. Den här... Fönsterbrädorna är fästa på en duk och då är den tillverkad av PET-flaskor. Mm. Något annat här, återvunna fönsterkarmar, är det så det var? Eller? Ja, och de gör ju då strukturen på fasaden och är behandlade och uppsatta på den här duken av PET-flaskor. Så det är ett exempel på att man kan använda material om igen. Vi sitter också i styrelsen i Svensk Betong som har en färdplan mot fossilfritt betong som ska komma. Hur går det där? Ja, men det går sakta framåt. I 2030 ska vi vara halvvägs. Och jag tycker vi jobbar systematiskt med det och hela branschen för den delen ju naturligtvis med att hitta lösningar på hur vi ska få en betong som är klimatsmart och mindre CO2.
Avslutningsvis, någon viktigaste fråga då för att nå en cirkulär ekonomi, vad skulle det vara? Jag tror att det handlar mycket om hur vi tänker. Att vi måste tänka i nya banor. Vi måste tänka på ett annat sätt. Att se resurserna som ändliga. De är inte oändliga, utan att det handlar om att bruka men inte förbruka. Det tror jag är grunden i ett hållbart affärsmässigt samhälle.